Tack så mycket. Tack för det varma välkomnandet och tack alla ni som är här för att fördjupa er i ett ämne som ju inte så där alldeles vardagligt kanske, men ändå har med vardagen att göra. Vi är ju en speciell del av kyrkoåret, nämligen vi är på den söndagen som är den sista i kyrkoåret som bär namnet Domsöndagen, och så ska vi fira första advent nästa vecka. Och då passar det ju i den här årstiden att uppmärksamma det som på teologins språk kallas eskatologi, som ordagrant översatt betyder läran om det yttersta, om de yttersta tingen. Och ofta tänker vi då de yttersta tingen. Det är det som händer när den allra sista almanackan är slut. Eller det som händer när vi går ur tiden. Eller det som vi kallar evighet. Och då är vi lite grann inne i frågan, hur hänger tid och evighet ihop? För jag tror synen som vi har på evigheten påverkar hur vi ser på tiden. Och hur vi ser på tiden påverka hur vi ser på det som är något annat än tiden. Evighet. Evigheten mitt i samtiden alltså. Det som är rubriken för den här föreläsningen. Och som det mesta så har genom tiden relationen eller sättet så att se på tid och evighet och relation däremellan ändrats. Och det är på ett ganska spännande sätt som det har ändrats. Och för att visa lite av den ändringen så ska jag ta med er på en liten vandring genom psalmboken. För psalmer, det är ju uttryck för förtätat erfarenhet av liv och av tro. Någon har ju lyckats sätta ord på någonting som många har erfarit. Det är därför psalmer blir omtyckta och sjungna, för att man känner igen sig i det. Men psalmer påverkar ju också hur man själv tänker. Det man hör, sjunger, läser ofta, det påverkar också lite grann ens tänkande. Psalmer är den erfarna och upplevda Bibeln, har den norske psalmdiktaren Svein Ellingsen sagt. Så jag ska gå lite på jakt efter berättelser om relationen mellan tid och evighet i våra psalmer. Och i äldre psalmer så är förhållandet mellan tid och evighet ofta utformat efter ett ganska tydligt mönster som kan beskrivas som så: här i tiden, där i friden. Här i tiden, där i friden. Och i det här mönstret har tiden inte nödvändigtvis en negativ karaktär. Men tiden är alltid preliminär. Det kommer alltid något efter. Tiden är alltid ett mer eller mindre behagligt förspel till den himmelska friden eller lovsången. Tiden är kort, och för de som levde på 1600-talet eller så var ju livstiden också i genomsnitt betydligt kortare än vad den är för oss. Och även kan vi tycka att det går ganska fort, det där livet. Tiden är kort och i regel fylld av besvärligheter. Evighet däremot betyder frid. Ett citat från Wallin: vaka, bed och strid än en liten tid. Snart ditt Kanaan ska hinnas, kronan räckas, palmen vinnas i en evig frid. Vaka, bed och strid. Det är en sån här psalm som passar in i domsöndagstiden. Och där betyder alltså evighet hemkomst, lovsång, ro och frid. Johan Olof Wallin diktar om tidens kval som fick sammanhang med evighetens tröst. Till tiden hör mörker och dunkelhet, höljen och slöjor, medan evigheten präglas av klarhet.
En annan psalm här. När Guds basuner skallar kring all vår vida jord, ur gravens mörker kallar oss Jesu Kristi ord, då faller tidens slöja. Då flyr all dunkelhet. Då skall vår Herre röja sin dolda härlighet. Eller tänk mera känt på Bobergs psalm O store Gud. När en gång alla tidens höljen falla och evighetens klara klockor kalla min frälsta ande till dess sabbatsro, då brister själen ut i lovsångsljud. Så om man tar vara på de här bilderna så kan man säga tiden motsvarar natten, evighet är morgon, det är dag, det är sommar. Men det innebär inte att tiden, som sagt, att tiden skulle vara negativ eller ond. Den klassiska äldre psalmen vet mycket väl att skilja eller att säga att det finns goda tider och det finns dåliga tider. Men ändå ett gemensamt drag att både det goda och det onda i tiden är definierat utifrån evigheten. Tiden står i evighetens tjänst. Och den onda tiden, när det går dåligt, så kan den förstärka längtan efter evigheten eller evighetens dimension av tröst och hopp. Jag känner igen mönstret. Ju eländigare tiden i Tåredalen är, desto starkare strålar evighetens glans. Men den goda tiden i sin tur, den kan också stegra förväntningarna på evigheten till det rent oföreställbara. Ur en vers ur sommarsalmen i denna ljuva sommartid går ju så här. Ack, är det redan här så skönt? Hur ska det då ej bliva i himlen? Där Gud berätt vad ingen här i världen sett. Eller Nils Frykman. Är det så saligt redan här att vara Jesu vän? Hur ska det då ej bliva där en gång i himlen? Där får vi fröjdas var minut. Vår salighet tar aldrig slut. Hos Wallin så vittnar just skapelsens och livets skönhet om deras ursprung i evigheten. Så här diktar han. Ack, när så mycket skönt i varje åder av skapelsen och livet sig förråder. Hur skön då måste själva källan vara, den evigt klara. Så gemensamt för alla de här psalmerna som jag nu citerat och många fler är att evigheten på något sätt har företräde framför tiden. Den är viktigare än tiden. Och tidens kvalitet definieras egentligen inte utifrån tiden själv, utan ifrån att den har sitt ursprung och sitt mål i evigheten. Tiden är evigheten underordnat. Det kommer också till uttryck i många av de psalmer som har sådana här pilgrimsmotiv. På främlingen från ett bättre land, det vill säga himlen, väntar hemkomsten till det eviga hemlandet. Som Lina Sandell sjunger, jag är en gäst och främling som mina fäder här. Mitt hem är ej på jorden, nej, ovan skyn det är. Så tid och evighet kan relatera till varandra på lite olika sätt. Ibland så framstår evigheten som det som kommer liksom efter tiden. När vi går ur tiden så tar evigheten vid. Men ibland kan evigheten också vara det som så att säga, bryter in och gör slut på tiden. Dagen kommer, Kristi dag, då tid blir till evighet, diktar den norske författaren Svein Ellingsen. Eller
Olof Hartman som har bearbetat en psalm från, eller en hymn från 1200-talet. Det heter: fördomsbasunens gälla ljud ska rummets murar falla. Alltid ska bli ett enda ny, ty tidens yr ska stanna. Det är som om tiden plötsligt krymper ihop till att ingenting och allt blir evighet. Eller så kan också ibland evigheten så här ingå i tiden och göra tiden rik på evighet. Vad ingen hört, vad ingen sett, det har han, Gud, in i tiden fört. Eller tänk på psalmen Oliv som blev tänt. Där kärleken beskrivs som det eviga livet i växlingen här. Kärleken som det eviga livet i allt som växlar här. Och så kan evigheten också vara beskrivas som den som nästan omfamnar tiden. Håller tiden i sin stora famn. Eller att tiden liknar ett hav som är omgiven av evighetens stränder. I tro under himmelens skyar vi nalkas den skimrande strand. Så inför tanken på livets gräns så ger evighetens stränder hopp. Lär mig, du fågel, med din flykt att bryta upp och färdas tryggt mot obekanta stränder. När allt är vinter här och is, jag mot ett evigt paradis min blick och längtan vänder. Jag vet inte om ni har sjungit de här psalmerna som jag nu har citerat på sistone. Jag skulle tro att svaret kanske är mer nej än ja. För många av dem tror jag hör inte till de psalmer som präster och kyrkomusiker väljer oftast idag. Vi kanske väljer så ofta psalmer som talar om den eviga friden på den skimrande stranden bortom det brusande havet. Vi kanske väljer mer psalmer som låter så här. Inte bortom havet, där är inte svaret. Men i ordet talat här till oss idag. Det är en psalm av Anders Frostenson från 1968. Så inte där borta, bortom havet, men i ordet talat till oss här idag. Och den där rörelsen, inte där borta, här och nu, den är ganska karaktäristisk för skillnaden mellan som lite äldre psalmer och nyare psalmer. Och när jag säger nyare psalmer så tänker jag ungefär andra halvan på 1900-talet framåt. För i nyare psalmer så står det mindre om evigheten. Här och nu har helt enkelt blivit viktigare. Och det är ganska markant skillnad. Där den aktuella verkligheten förr var liksom underordnat evigheten. Den transcendenta verkligheten, det vill säga det som överstiger det vi har här och nu. Där är numera evigheten mera inordnat i det som vi har här. Där tidigare textförfattare ställde tidens oro mot evighetens frid. Det handlade nu mera om att försöka hitta frid inne i tiden, här och nu. Och detta är en tid som vi dessutom upplever som alldeles för knapp. I en psalm från 1984 så heter det: Jesus, hjälp oss finna tid, i vår brådska skapa frid. Så här ber man inte och längtar efter friden i evigheten, utan det är här i vår stressade värld som vi ber om frid. Och nyare psalmer som handlar om sjukdom, lidande och död,
De uppmanar nästan inte alls till förtröstan på en evighet sen. Utan de söker hopp och förtröstan här och nu. Den himmelska festen, bilden av den himmelska festen, är inte längre ett mål att längta efter och sträva efter. Utan den blir mer som en modell för hur ett gott liv på jorden ska gestaltas. Och man kan undra, hur kommer det till att det perspektivet skiftar från tiden som ett förspel till evigheten till evigheten som är någonting som ger oss bättre livskvalitet här och nu? Det finns säkert många svar på den frågan och många olika perspektiv. Men något som jag tror har bidragit till en uppvärdering av här och nu, det är upplevelsen av att skapelsen är hotad. En hel del äldre psalmer ger intrycket av att evig salighet är detsamma som avsomnade kristnas eviga liv. Det handlar om kristna människor som dör i tro och får evigt liv. Och idag är inte det längre en bra tolkning av evig salighet. Vi kan liksom inte tro att det skulle räcka med detta. Om Gud verkligen älskar hela skapelsen och det ska vara en salighet värt namnet, då kan den inte inskränka sig att gälla endast människor eller endast vissa människor. Om det ska vara en salighet värt namnet, så måste den ju innebära hela den ångestfyllda skapelsens befrielse. Så hoppet syftar inte så mycket på någonting som ligger bortom verklighetens horisont. En evighet där borta. Utan på en åttonde skapelsedag. En blomstrande framtid för denna jord. Igen, Svein Ellingsen. Drömmen och hoppet slår rot i vårt hjärta. Detta är skapelsens åttonde dag. Glada, vi följer en underbar aning. Allt är vår syster. Allt skapat vår bror. Ganska intressant psalm detta. Detta är skapelsens åttonde dag. Frälsningen, saligheten. Glada vi följer en underbar aning. Allt är vår syster, allt är vår bror. Det verkar i den här psalmversen som om att evighet händer när drömmen och hoppet slår rot i vårt hjärta och när vi anar att vi hör ihop med allt som är skapat. Det påminner om någonting som finns i Johannes evangeliet. Där det talas om att det eviga livet är verklighet redan här och nu. Det finns där i Johannes evangeliet. Inte bara någonting som sker sen, utan den som lever och tror på mig ska aldrig någonsin dö. Men hos Johannes uppstår evigt liv genom att vi känner igen Gud som skapare och Jesus Kristus som sonen. Men i salmen sker det genom att vi känner igen allt som vår syster och bror. Så den här noggrannheten i att skilja mellan evighet och tid och mellan Gud och skapelse, den har minskat. Det har flyttat närmare. Så på sätt och vis ser vi en liksom utjämning i begreppsparet evighet-tid. Evigheten kommer allt mera in i tiden. Ja, den träder till och med in i tidens tjänst. Evighetens uppgift blir att förbättra och förädla tiden. En psalm av Tore Littmark. Minns att var sekund är en liten stund av evigheten hos Gud. Och när dagen lång du hör fåglars sång,
Hör du himmelens egna ljud? Minns att rätt och frid i vår egen tid ska få spegla Guds kärlekslag. Så lev Guds nu. Den här salmen smälter tid och evighet ihop och blir att leva Guds nu när vi förstår att fågelsången talar om något viktigt om skapelsen för oss. Man skulle kunna tycka att är inte det här en förflackning? Är det inte att vi har tappat någonting? Är det här verkligen genomtänkt? Eller är det bara vackra ord? Och det är klart, det är svårt att avgöra utifrån några psalmrader. Men den här psalmen är inte ensam om att flytta evigheten in i vår samtid. Ett annat exempel. Vi står små inför det stora. Ser i ödmjukhet alltings evighet. För så kan man tycka att det är ju nys. Vi som vet att det mesta är väldigt förgängligt. Hur kan vi säga att allting är evighet? Men kanske menas med detta att allting någonstans står i relation till Gud. Men det ser ut som om tiden bara sväller och sväller och sväljer upp evigheten. Den evigheten tycks ha mist sin makt över tiden, om man säger så. Eller sitt företräde i att tolka tiden. Kom ihåg, i den klassiska psalmen så var det ju evigheten som på något vis tolkade tiden. Som var det egentliga. Så var tidigare evigheten den instans som rådde över tiden, så är evigheten numera nästan tvungen att inför tidens auktoritet svara för att vad den kan prestera för att vi ska få ett bättre liv. Det är inte längre evigheten som anger måttet för tiden, utan det verkar som att evigheten integreras i tiden som något som kan förhöja livskänslan. För er som är matematiskt lagda så skulle man kunna säga så här. Tidigare var tiden liksom en funktion av evigheten. Alltså t är lika med f av e. Men nu är det snarare tvärtom, att e, evigheten, blir en funktion av t, tiden. Och därmed medel för ökad livskvalitet. Känner igen det kanske i det här att när människor säger jag gör yoga, jag mediterar, jag gör det. Då glömmer jag stressen i tiden lite och har en känd förnimmelse av evighet. Och det mår jag bra av. Ur det perspektivet så blir det där klassiska från Tåredal till Fröjdesal något väldigt gammaldags. En hel evighet tycks ju ligga mellan denna världsbild och Jonas Jonssons till synes ohejdade entusiasm. Himmel på jorden, här får vi leva. Älska och ge, böna av glädje. Öva er barn att leva i anden. Himlen är här, evig i tiden. Himlen är här, evig i tiden. Det är något annat än det här. Här i tiden, där i friden. Och då kan man undra, om himlen och evigheten är här i tiden, vad kan vi då säga om framtiden? Och psalmer talar inte så där jätteofta om framtiden. Men även där finns en historia om mänskliga erfarenheter med framtiden. Den klassiska psalmen är det mera så att man litar på att framtiden kommer. Gud ser till att det kommer en framtid. Men man vet ju inte vad den innebär. Men man lämnar detta förväntansfullt och förtröstansfullt i Guds händer. Medan den nyare psalmen
försöka mer aktivt gripa tag i framtiden för att kunna förvissa sig om att det faktiskt finns en framtid. Och ibland har jag trott att det kanske går en skiljelinje där när atombomben kom. För du vet, när atombomben fanns så blev det tydligt för mänskligheten att det ligger i vår hand att om vi bär oss riktigt illa åt så kan vi utrota oss själva med kärnvapen. Hela mänskligheten. Och då är framtiden absolut ingenting som är säker. Utan det är någonting att försöka förvissa sig om, finns det egentligen en framtid för oss? Klassiken för det mera förtröstansfulla hållningen, det är ju förstås blott en dag, ett ögonblick i sänder. Framtiden undandrar sig människans kontroll. Den framstår som icke-manipulerbar. Det förflutna går i viss mening att äga, framtiden däremot är okänt. Därför förefaller en förtroendefull hängivenhet till den Gud som i det förflutna har visat sig trofast vara människans lämpligaste inställning inför framtiden. Ja, bitvis ansågs det till och med olämpligt för människor att försöka tränga in i den framtid som ju ligger utanför mänsklig kontroll. På det viset kan man uppfatta det här citatet. Led milda ljus, led du mig fram, styr du min fot, min fjärran framtidsstig, jag vill ej se, ett steg är nog för mig. Men det är inte riktigt vår tids melodi. Inställningen till framtiden har blivit mer komplicerad än så. Den mer eller mindre passiva väntan på en trygg himmelsk framtid har gett vika. Istället har det blivit viktigt att förvissa sig om en jordisk framtid tryggad av Gud. Vad har hänt? På vägen från 1600-talet till den senaste årtionden har framtiden blivit ett problem. Det räcker inte längre med att konstatera att den är okontrollerbar. Att mana till att man ska leva gott och rätt med sikte på den stundande domen och i övrigt anbefalla sig åt Guds trygga ledning. Framtiden är inte längre det som kommer visserligen från Gud, men liksom alldeles av sig själv och automatiskt. Människan har dragits in i formandet av en framtid som kan vara livsbejakande eller dödsbringande i ett globalt perspektiv. Och det är precis den diskussionen vi står i nu en vecka inför klimatmötet i Paris. Vilken framtid bäddar vi för med våra beslut här och nu? En livsbejakande eller en i globalt perspektiv dödsbringande? Så här och nu måste det hända någonting för att framtid ska bli möjlig. Man måste be om framtid. Det behövs en förvissning om framtiden. Framtiden blir av. Och framtidsfrågan och frågan om hopp har blivit mer och mer synonymt. Så från det att det var så självklart att vi alla på väg till den himmelska friden, det himmelska hoppet kommer, så blir det mer frågan om hopp här och nu för våra barns och barnbarns framtid och deras barnbarn. År 1883 så kunde Nils Frykman ännu relativt obekymrad sjunga så här: min framtidsdag är ljus och lång. Den räcker bortom tidens tvång. Där Gud och lammet säll jag ser. Och ingen nöd skall vara mer. Så han kunde se fram emot himlen och tackla jordelivet som en prövotid. Hos honom är framtid på sätt och vis synonym med himmel evighet. Knappt 100 år senare är situationen en helt annan. Framtid är inte längre självklar. Den kan inte vara det med tanke på det som hotar världens liv.
vapen, klimat etc. Så framtid blir mer synonym till hopp. Som i Göran Bexells påsksalm. Herren lever, våga tro det. Lämna den tid som gått. Hoppet är framtid. Nu är livet vår möjlighet. Eller dopsalmen. Med vår bävan inför okänd framtid lägger vi vårt barn i dina händer. Och den där bävan inför okänd framtid syftar nog inte i första hand på den eviga frälsningen. Utan först och främst på de faror och ovissheter som omger jordelivet. Och ger jordelivet dess skrämmande skörhet. Svein Ellingsen arbetade just med denna psalmtext samtidigt som han sörjde en liten dotters död genom olyckshändelse och levde i förglädjen inför födelsen av ett nytt barn. Så sånger och psalmer som har kommit till under 1900-talets andra hälft skiljer ofta inte mellan jordisk och himmelsk framtid. Det finns till och med röster som låter Guds framtid bli verklighet i nuet. Hos Jonas Jonsson heter det att i Guds ande är himlen på jorden närvarande. Himmel på jorden, här får vi leva. Öva er barn att leva i anden. Våga idag smaka Guds framtid. Och det är då inte ens en nattvardssalm. Annars är det ju nattvarden som blir himmelrikets måltid som firas in i här i tiden, här och nu. Utan här handlar det om att det sker i stort sett alltid. Inte bara då när vi föregriper framtiden i nattvardens smak. Vi reser ett tecken, rättvisans tecken, måltid delar med alla. Vi smakar den framtid det fattiga hoppas, tid då murar ska falla. Så för att sammanfatta det här. Den mera passiva förtröstan inför framtiden har i mångt och mycket ersatts av försöket att gripa tag i framtiden. Människan har blivit allt mer medveten om att framtiden är hotad till stor del av oss själva. Och i samma mån som människan försöker hålla fast så undflyr framtiden också i det hotfullas och hotandes sfär. Det försökta greppet om framtiden liknar allt mer en kamp om hoppet. Det ligger mycket mellan å ena sidan min fjärran framtidsstig, jag vill ej se, ett steg är nog för mig. Å andra sidan, våga idag smaka Guds framtid. Var det tidigare så att framtid i stort sett var synonym med himmel, så är framtid numera liktydig med hopp. Och det har blivit tydligt att evigheten inte längre har den maktposition som den hade förut. Inte längre så att tiden är ett förspel för evigheten, utan evigheten har blivit något som hjälper oss att göra tiden värt att leva. Evigheten ger hopp i tiden, inte efter tiden. Och det är klart, det påverkar ju hur vi ser på förhållandet mellan tid och evighet. Och det väcker en del frågor. Vad har då evighet för betydelse idag? Kan man förstå tiden utan att man tänker sig också något annat än tid? Och det är ju då evighet. Och har evigheten någonstans makt ändå? Någon suveränitet som vi bör förhålla oss till? Eller med andra ord, om evigheten är en symbol för Gud. Ska vi älska Gud för Guds skull? Eller för att vi mår bättre av det?
Nu behöver ju inte det vara någon motsättning. För jag tror ju definitivt att kärleken till Gud gör också att vi mår bättre för det allra mesta. Men ändå själva utgångspunkten. Har vi en tro bara för att vi ska må bättre? Eller har vi en tro därför att Gud är Gud och förtjänar vår tillit? Jaha, och hur går då det ihop med naturvetenskap? Kanske undrar, när kommer hon till det egentligen? Och jag tror ju naturligtvis att det här har att göra. Vi kan inte formulera frågor kring tid och evighet ur ett kristet perspektiv, ur ett religiöst perspektiv överhuvudtaget, utan att ta in också hur naturvetenskapen formulerar sig kring dessa frågor. Nu vill jag ändå inte använda tiden för att gå in i en väldigt detaljerad diskussion om just tiden, hur fysiken har på olika tider sett på tiden, utan jag vill passa på att säga lite mer allmänna saker också om relationen mellan tro och naturvetenskap. Och min grundsyn är att mellan de där två storheterna, religion, tro, teologi och naturvetenskap, så finns det ett positivt spänningsförhållande. En god spänning. Jag ser både tro och naturvetenskap som kroppar av komplex kunskap. Och precis som en kropp för att kunna stå uppåt måste ha en viss muskelspänning. För om muskelspänning försvinner så ramlar man ihop. Så måste det också finnas en viss positiv spänning mellan de här kunskapsområden. Både inom dem men också mellan dem. Och det är inte detsamma som konflikt. Men ändå en viss positiv spänning. En amerikansk fysiker och teolog som räknas som en av pionjärerna i den så att säga, nyare dialogen mellan naturvetenskap och teologi har beskrivit de möjliga förhållanden med fyra olika begrepp. Och det är pedagogiskt ganska bra även om man kan ha invändningar, men han skiljer mellan, man kan se på förhållandet som konflikt. Man kan se på det som att de är helt oberoende av varandra. Man kan se att de står i dialog med varandra. Och man kan också tala om integration mellan de två. När man räknar upp det som så, konflikt, oberoende, dialog, integration, så kan man nästan få intrycket, okej, det börjar med konflikt. Det är grundläget. Och man ska gå längs vägen och komma fram till integration, då blir det bra. Och det tror inte jag ett ögonblick på. Dels är det fel början. Konflikt är inte utgångsläget. Det är inte så att naturvetenskapen så att säga, bröt sig ur och i motsättning till teologin. Utan det fanns från början en växelverkan. Dock med spänningar, men en växelverkan. Och konflikttänkandet är som mest levande, kanske man kan säga, i alla fall delvis, i frågan om evolution och skapelse till exempel. Och om ni är intresserade av det så fråga gärna om det sen när vi har möjlighet till frågor. Men som sagt, konflikt är inte grundtillståndet och integration är inte idealet. Jag är ganska skeptisk mot en dröm och att integrera de två. För tro kan aldrig reduceras till naturvetenskap. Och naturvetenskap kan inte vara ett surrogat, kan aldrig ersätta tro. De här tankarna om de yttersta tingen, till exempel, de kan inte uppgå i fysiken. Och sådana spekulationer som vill vara religion men naturvetenskapligt, de hamnar ofta i pseudovetenskap. Bättre då med en dialog som kan säga, det här har vi gemensamt.
Här skiljer vi oss åt. Dialogen medger också utvecklingsmöjligheter som oberoendet saknar. Oberoende betyder ju att man samexisterar utan att man har med varandra att göra. Vad en vetenskapen hittar på, då är den i fred, och tro blir då inget annat än en privat sak. Och det blir ganska tråkigt på det viset. Och farligt också. Ibland försöker man dra gränslinjer mellan tro och naturvetenskap genom att säga att jo, naturvetenskapen frågar hur saker och ting sker. Teologin frågar varför. Men det är en ganska trubbig distinktion. Den gör ofta mer skada än nytta. För även teologin frågar ju hur. Och även naturvetenskapen frågar varför. Så vi har större nytta av att se var de här kunskapsområden överlappar och var det bränner till. Och där just hålla en dialog. Så mitt hjärta slår för dialogen. Hur vi kan berika varandra och lära av varandra och bäst tjäna den värld vi är satta i. Så egentligen så ser jag relationen mellan tro och naturvetenskap som ett triangeldrama. Där har vi, å ena sidan har vi vår tro på kunskap. Tro på kunskap, det är naturvetenskap. Och vi har goda skäl för att ha en ganska stor tilltro till kunskapen. Men vi har också trons kunskap. Och då menar jag både den andliga erfarenheten, erfarenheten av att ha levt med tro, men också teologisk reflektion. Tron på kunskap och trons kunskap har ett gemensamt ansvar för världen. Det är triangeldramat som jag ser. Så tron på kunskapen behöver också trons kunskap och ska tjäna världens bästa. Och det ska också trons kunskap göra. Och världens bästa kräver både tro på kunskap och trons kunskap. Vi ser det till exempel på klimatfrågan. Från början kanske vi trodde att det är naturvetenskap och teknologi, möjligen politik och ekonomi som kan fixa det här. Nu är det fler och fler som inser att om vi inte ser det också som en andlig existentiell fråga, så kommer det inte att gå. Så det här, tro på kunskap och trons kunskap har ett gemensamt ansvar för världen. Något kort ändå om skapelsen. Kan man verkligen ta biologins insikter om utvecklingsläran på allvar och samtidigt tro på en skapare som är upphov till en god skapelse där det finns en dimension om omsorg, så som det kommer till uttryck till exempel i det som Jesus säger i bergspredikan om liljorna på marken och allt det där. Så vitt vi vet nu är just evolutionen Guds sätt att skapa. Teologerna har länge ställt slumpen mot ordningen. De har tänkt så här att kaos, ondska och slump, det hör ihop. Och Gud och ordning, det hör också ihop. Och här har vi det onda och här har vi det goda. Så har man tänkt ganska länge. Men mer och mer kommer man underfund med det där tänkandet måste vi nog överge. Både på naturvetenskapliga och teologiska grunder. Det finns skäl att tolka den första skapelseberättelsen i Bibeln, alltså i första Mosebokens första kapitel, som så att slumpen är ett av Guds vackraste verktyg. I regel är vi rädda för det som är öde och tomt, som du heter där. I begynnelsen var det öde och tomt. Men det som är öde och tomt är också möjligheternas reservoar. Kreativitetens möjlighet.
Djupet täcktes av mörker och en Guds vind svepte fram över vattnet, står det i Bibeln. Det går att göra sig vän med det också. Att ur öde och kaos så stiger det fram ordning. Och har man den synen så får vi bättre förutsättningar att ta till oss skapelsens komplexitet och samspelet mellan katastrof och kreativitet som vi ser i naturen så många gånger. När man ser det i stort så är skogsbranden bra för ekosystemet. Och vulkanutbrott bidrar till att reglera temperaturen i atmosfären. Det verkar vara så att risk och katastrofer är en förutsättning för frihet, medvetande och kärlek. Även från Guds sida. Det är relativt nya tankar på många håll. De är spännande. Samtidigt är det ju lättare att tänka på en skogsbrand långt borta som är bra för ekosystemet. Eller ett vulkanutbrott som reglerar temperaturen. Än att tänka på ett drabbande som drabbar nära. Och det är den här gamla frågan om hur kan skapelsen som är god ändå rymmer så mycket ont. Hur kan en god skapare tillåta att det och det händer? I princip kan vi ge svar och säga ja, en värld som inte rymmer möjligheten till det onda rymmer heller inte frihet och möjligheten till kärlek. Men det är inget bra svar att ge den som är drabbad. Och det är därför så viktigt att vi har klagosalmerna i Bibeln och att vi har salmer som uttrycker sorg och vrede och allt det där. Vi behöver i vår kyrka och i våra liv både kyriet, Herre förbarma dig, och gloriat, lovsången över skapelsens fantastiska skönhet. Ja, vart är vi på väg då? Liv och död. Finns det någonting i oss som överlever döden? Det finns det olika uppfattningar om. Men om man lyssnar noga på aposteln Paulus i första Korintherbrevets 15 kapitel så läser vi där att det inte finns, eller vi måste tolka det som så, att det inte finns någon lönngång genom vilken en del av oss kan smita från döden. Vi dör, men vi dör till ett uppståndelseliv. Ett liv bortom döden som bara kan fås till pris av döden. Hur kan vi föreställa oss det? Hur kan vi föreställa oss att det vi är jag kan upprätthållas genom död? Det kan vi inte så länge vi föreställer oss att tiden är en obruten linje som går jämnt hela tiden. Och finns det ingen kontinuitet, finns ingen identitet. Men om vi tänker oss att evigheten spelar in i tiden. Och om vi tänker oss att Gud kan nyskapa. Eller om vi tänker oss med bilden från IT-åldern. Att ur Guds minne går det att ta fram också den fil som är vi. Så finns det möjligheter att ändå tänka att detta är inte någonting som är helt fullständigt oföreställbart. Så mycket
av det som vi tänker kring de yttersta frågorna. De yttersta frågorna har att göra just med hur vi tänker kring tiden och evigheten. Frågorna om vår identitet, även bortom döden, har att göra med hur väl vi kan förstå oss på vad tid är. Som sagt, vår mänskliga tanke före sig ställer sig tiden ofta som en obruten linje. Därför kan vi inte annat än sätta likhetstecken mellan just kontinuitet och identitet. Bara tidsmässig kontinuitet kan då garantera att vi finns kvar. Men i en verklighet som ligger bortom tiden behöver det inte vara på det sättet. Det kanske närmast ett utflöde av den individualism som präglar vår västerländska kultur. Som får oss att tro att vi inte överlever om vi inte har någon substans i oss som överlever. Men kanske är det viktigare att tänka relation än någons väsenskärna. Det vill säga, det jag vill säga egentligen lite enklare. Det här att jag får mig själv är viktigare än att jag har mig själv. Så tänker jag kring evigheten. Att jag får mig själv måste vara viktigare än att jag håller kvar, att jag har mig själv. Om Guds relationen är det grundläggande. Att jag vet att jag genom dopet, både genom att jag finns till och genom att jag är döpt, är indragen i en relation med Gud, så blir det viktiga vad Gud ger mig och inte vad jag ger Gud. Tiden går. Märker jag nu. Även i en föreläsning som handlar om evighet så går tiden. Så jag tror att jag måste komma till avrundning här. Och om jag nu ska liksom binda ihop den där säcken som har innehållit lite olika trådar, så skulle jag vilja göra det under den lilla rubriken. Den springande punkten, det är redan nu och ännu inte. Redan nu och ännu inte. Vi såg när vi tittade på de olika psalmerna att nyet här och nu hade hamnat allt mer i centrum. Och det har också lett till att världstillvändheten har ökat. Det är världen som det gäller. Vi kan inte strunta i världen och säga, det spelar ingen roll här. Vi är ändå på väg till himlen och där är det riktigt. Utan vi värnar om världen och det är en bra följd av detta att vi koncentrerar oss på här och nu. Men risken med det, att fokuseringen, upptagenheten av nyet förstör sammanhanget mellan tid och evighet. Att vi tappar blicken för helheten. Vi grottar ner oss i här och nu, tappar blicken för helheten. Och om vi förlorar helt blicken för att det finns något annat än tid också, då kan det ha negativa konsekvenser för tiden. För tiden som liksom tappar relationen till evigheten, det blir lätt misshandlad tid. Och människan hamnar då, så här, människan det är ju vi det, vi hamnar i grava svårigheter att hantera vår tid. Och det finns undersökningar som säger att där tiden blir allt, då hamnar vi gärna i en situation att vi får bråttom. För när tiden är allt, då måste man ju få allting ut ur tiden. Man måste hinna med så mycket som möjligt. Det ska gå så snabbt som möjligt. Där evighetsdimensionen är borta, där blir det bråttom. Därför all tiden ska rymma allt. Och när det blir väldigt bråttom, när snabbhet
bli ett kvalitetskriterium i sig. Då är man ju ute efter att försöka ta bort så mycket hinder som möjligt. För om jag ska hinna fram fort, då vill jag inte att det ska stå någonting i vägen. Men hinder, när det är lite trångt, då uppstår ju värme, eller hur? När man måste nötas mot varandra så uppstår lite värme. Friktion ger värme. Där alla rusar fram åt samma håll och aldrig gnuggas mot varandra, då uppstår inte samma värme. Och där allting ska gå fort tappar man också bort, lät bort sinnet för att olika saker har olika rytm. Det finns rätt tid för någonting och somligt har en långsammare rytm än annat. Tappar man bort det så hamnar man till sist faktiskt i en leda. Trots att man har bråttom, trots att man hinner med så mycket, så en leda för att rytmen försvinner och allting är bara sådär. Och det kan leda till en brutalisering av omgängesformer. Man har inte tid med relationer som behöver jättelång tid och växa, utan man vill bara komma till sak utan omsvep. Det är lättare att klappa till än att vänta ut. Och man har också svårare att möta det som är annorlunda och främmande. För om man ska möta det främmande, det är ju motstånd som skapar friktion. Det saktar ner en att behöva ta in något som är annorlunda än främmande. Och det är sådana konsekvenser man får när tiden liksom frigörs från relationen till evigheten, till andra. Och därför är det viktigt att framhäva den här spänningen mellan redan nu och ännu inte. Redan nu har vi löftet om Guds kärlek. Om att när allt är slut så finns Gud ändå där. Och redan nu kan vi leva på det. Men ännu inte. Vi har ännu inte sett det. Relationen mellan evigheten som redan har börjat, brutit in i vår tid, och tiden som ännu inte är fullbordad, det behöver lyftas fram. Det är nyet som gäller, och ändå är nyet aldrig allt. Så kan man också sammanfatta kyrkans budskap. Det är nyet som gäller, och ändå är nyet aldrig allt. Och att gestalta det i vårt liv och i kyrkans förkunnelse och i hur vi är medmänniska för våra medmänniskor. Det är någonting där det ryms både att veta och inte veta. Att vara sökare och att ha hittat. Där ryms också våra erfarenheter av lidande och våra erfarenheter av tröst. Och där tror jag hopp kan både gro och odlas. Låt mig få avsluta med en psalm om glädjen och utmaningen att vara Guds medarbetare i en värld som redan nu är försonad men som ännu inte är fullbordad. Och det är ord av Olof Hartman från 1981. Gå ut med evangelium och säg det till allt skapat. Ty överallt är Guds tjänstrum, i skogen och på gatan. Och översätt fritt den heliga skrift från bokstav i en bok till gemenskaps vardagsord. Från tankevärld till skapande handling. Att Gud försonat allt med sig, galaxer, skogar, städer, gör alla varelser och ting till Guds och våra vänner. Bestrid ondskans makt att gråfärga allt. Försoning blir till bröd och vin vid bön i Guds församling.
Gå ut och fortsätt liturgin i gärning och i sanning. När ofred och svält går fram i vår värld, sätt tjänst och bröd emot. Och så tvivla ej, men tro på honom som välsignade brödet. Tack ska ni ha. Tack än en gång, arkebiskopen, för en oerhört innehållsmättad föreläsningstimme. Det är en intressant fråga nu. Var ska vi börja fortsättningen någonstans? Medan församlingen får fundera någon minut till, så vill jag som brygga till det ge en fortsättningsreflektion. Det tycks som att vi i västvärlden, kristenheten i stort, kanske då utifrån det du har sagt också, tappa bort det här traditionella synsättet att evigheten tar vid efter tiden, och evigheten blir mer en kvalitetsdimension i den tid vi får här och nu. Men i vår tillvaro bryter det in andra föreställningar där man tänker sig att man är garanterad en plats i saligheten, i evigheten, bara man gör en insats i Guds namn, till och med våldsdåd. Jag tänker på det vi hör i media om terrorattentat. Om vi grovt generaliserar kristna västvärlden, så tänker vi lite annorlunda om evigheten. Medan det i den värld som upplever sig utanför västvärldens materiella välstånd, där är man beredd att ge sitt liv, tar till Guds namn, räknar med en plats i evigheten. Det blir så som nästan en civilisationernas olika föreställningsvärldar som bryts mot varandra. Detta är plågsamt, akut, aktuellt i vår tid. Har du någon reflektion utifrån detta? Det finns ju olika svar att ge på det. Ett svar är naturligtvis, det du säger är ju ett bevis på att det spelar faktiskt roll hur vi tänker kring evigheten. Om vi tänker på evigheten så konkret som det sägs om att man gör, om det nu verkligen är så att de här självmordsbombare verkligen tror på det här gör jag dels för Gud och dels för att jag i paradiset ska ha det väldigt bra, eller om det är något annat, men det gör väldigt tydligt hur att vi inte kan nonchalera de här frågorna och att de är viktiga både för om vi nu talar om kristna världen, både för de som förkunnar och undervisar en kristna tron, men också för de som lever den kristna tron i vardagen. Och man skulle kunna säga en för konkreta föreställningar om evigheten kan vara av ondo, men inga föreställningar alls kan också vara väldigt mycket av ondo. Eller hur? Jag tycker det är ett bortsett från den fruktansvärda verkligheten som döljer sig bakom det, så är det ändå en påminnelse om att dels att det inte är så enkelt som det har sagts i vårt land ganska mycket. Tro, det är en privat fråga och bara privat. Nej, det har ändå offentliga och politiska konsekvenser. Och det andra, att kunskap om tro, det är inte särskilt viktigt. Jo, det är ganska viktigt. Därför att det påverkar ju vilka värden vi innerst och ytterst håller helig. Och det påverkar ju vilka val vi gör för oss själva. Och ännu mer vilka val vi gör för varandra och för de som kommer efter oss.
Man får räcka upp sin hand om man vill ha en fortsättningsfråga. Om man får fråga nästan var som helst. Jag kan inte lova att jag kan svara på var som helst, men det går bra. Här har vi den första. Charlotte Glaser heter jag. Jag skulle vilja ställa, eller först vill jag tacka ärkebiskopen för ett fantastiskt föredrag, och speciellt för att ärkebiskopen ger oss vägledning och vi ska hitta tröst i psalmerna, de små enkla raderna. När den här nutiden och evigheten blir överväldigande så finns det små rader, så det vill jag tacka speciellt för. Sen ska jag vilja följa upp den fråga som vi precis fick här. Det är faktiskt sorgligt nog så att vi pratar ganska mycket om de här unga självmordsbombarna som väljer att tro att de kan ta en liten genväg till evigheten. Det är så att man kan förvränga de här perspektiven, det egna livet här och nu, till att komma till evigheten. Det är lättare att se de ungdomarna att det får lite i Paris, men Sverige har vunnit VM i självmord förra året och nu har vi fått upp det till högsta nivån även för de unga under 28 år. Vad ska vi göra för att ge hoppet till de människorna som vill ta genvägen till himlen, och det kanske blir tvärtom, att de vill vara med i vårt gemensamma här och nu? Det är det handlar lite om i Paris också. Några tycker inte att vi ska få ha vårt här och nu där och miljömötet till lugn och ro. Hur ska vi få ett gemensamt här och nu? Där vi kan få vara med allihopa och inte tycker att en snabb död är bättre än att vara med. Tack för frågan. Det finns undersökningar som säger att vilka är presumtiva självmordsbombare eller presumtiva fanatiker. Och det är svårt att generalisera och så, men det finns sånt som pekar på att de som är både ensamma och relativt sekulariserade unga människor, de är lätt att radikalisera och få in i fanatism än de som har en trygg förankring i något. Och det kan man ju överföra till att säga att även om vi, ja, vi vet ju i och för sig att det finns ungdomar som har radikaliserats i Sverige och åkt till Syrien och så för att strida för IS. Men bortsett från det, denna tanke att en människa, en ung människa som inte har någon trosförankring, inte har en existentiell grundkunskap, är lättare att fånga in och radikaliseras och få liksom en mission inom ett sammanhang. Det låt oss ju dra slutsatsen att det är faktiskt väldigt bra om våra barn och ungdomar får en viss grundkunskap också om religiösa frågor, så att de förhoppningsvis kan vara så kritiska och självkritiska att de kan stå emot sådana där svartvita beskrivningar som ju är en del av den radikaliserade världen. Så ibland säger det som så, vi måste se till att våra barn och ungdomar får både grundkunskap och avgrundskunskap. Och med avgrundskunskap menar jag då man måste kunna förhålla sig också till detta att existensens avgrundar öppnar sig någon gång under varje människas liv. Och på ett sätt öppnar de sig under tonåren när de här frågorna kommer. Att, vad ska det bli av mig? Vad är det för mening med livet? Och det slår en så där på riktigt att man faktiskt ju är dödlig. Och om man inte då har någon grundkunskap, då har man sämre chanser att klara avgrunderna också. Så därför menar jag, vi kan inte vara så naiva och tro att bara våra barn och ungdomar har materiell standard någorlunda hyfsat och skolan funkar ungefär okej, så blir de automatiskt demokratiska, toleranta, kärleksfulla, harmoniska vuxna. Det är inte riktigt så. Det behövs mer av den här existentiella grund- och avgrundskunskapen. Och det är inte helt fel om de kan en och annan psalm. Men det var en fråga bakom också där. Ja, min fråga är väldigt kort. Jag skulle vilja gå hem och reflektera lite mer
vad du har sagt. För man kommer ju inte ihåg allting. Och jag förde inga, hade inte med mig något bra så jag kunde skriva riktigt bra anteckningar. Finns din föreläsning att ta del av på något sätt? Eller i förkortad form någonstans? Ja. Jo, en del av den, en del av det bygger på min forskning när jag disputerade. Och om det har jag skrivit en populärvetenskaplig bok som heter Tidsinställningar. Nu tror jag att den är slut på förlaget, men den lär väl finnas på ett annat bibliotek eller kanske finnas liksom sådär antikvarisk. Men i boken Tidsinställningar finns en del om detta. Och föreläsningen vi har hört här nu ikväll. Jag tror jag får be ärkebiskopen backa in i ljuset för kamerans skull. Förlåt. Så kommer den att läggas ut på Teologifondens hemsida. Så är planen. Det händer inte nu närmaste veckan, men ungefär därefter i alla fall. Teologifonden.se. Enkelt att komma ihåg. Ja. Nu vill jag komma er lite närmare och så går det inte för teknikens skull. Men vi får stå ut med det. Vinsten är ju att det går att se sen också. Karin, jag skickar in det som en stafettpinne här. Karin Sporre heter jag. Tack så mycket för föreläsningen. En psalm som jag funderade över, lagd till dem som du tog upp och behandlade, det är en annan av Göran Bexell som handlar om den yttersta tiden på sitt sätt, som börjar: en gång i tidens morgon är jorden ny. Luften är renad och sjöbotten synbar. Fattiga gläds åt befrielsens budskap. Och så fortsätter det med någon rad till som jag tappar bort nu. Placerar du in den i ditt tankemönster om evigheten, tiden och så? Det skulle vara spännande att höra om du har reflekterat över också den. Ja, jag har tänkt på den här psalmen, men jag tror aldrig jag har kommit så långt att fråga Göran Bexell, vad menade du egentligen när du skrev de här? Säg första raden en gång till. Och tidens morgon blir alltså framtiden. Och jag vet inte om han ville med den psalmen knyta ihop skapelse och fullbordan. Alltså en gång tidens morgon när skapelsen var god och vi kommer på något vis, fullbordan är att gå hela full circle, som man säger, hela vägen. Eller om det är ett medvetet uttryck för att tiden är inte bara den kontinuerliga linjen som vi föreställer oss, utan den är mer än så. Jag vet inte vad som ligger bakom, men det är en väldigt intressant lek med tiden. Man kan ju säga, så jag har den här bilden i min bok också, att vet, den klassiska fysiken, Newtons tid, då är tiden liksom som en linjal som man kan lägga längs livet. Eller kanske som en scen där bräder ligger vid bräder och allting är väldigt regelbundet. Och det gör ju också att man, om det är så kan man ju mäta hur fort någonting går. För linjalen ligger ju där. Och ju fortare det går, desto bättre, tänker vi ofta. Men när relativitetsteorierna kom och kvantfysiken under förra seklet, så bildligt talat så blev den här fasta scenen med brädet bredvid brädet, den blev mera som sån här studsmatta. Och kvantfysiken, det var det ju ungefär, studsmattan fick också sån här, vad heter det, sån här ljusorgel, va, som, och så lite sån här flytande, vad är det, som gör den här diskodimman. Och då kan ni föreställa er att beskriva
livet då fullständigt betydligt svårare än att mäta det längs en linjal. Och tiden har alltså, förståelse av tiden är från att tiden är något yttre som man lägger längs livet, så är den nya fysikens bild av tiden mer det att det är världen som är tiden är inneboende i världen, och därav det här att det finns olika tider för olika saker. Så det är en ganska stor skillnad egentligen. Det är bara det att till vardags beter vi oss ofta som om det är precis som Newton sa. Och det funkar ganska bra ju, det är praktiskt. Men det är inte hela sanningen, om man nu säger det så. Det går att fråga annat också som inte precis har med tid och evighet att göra. Om ni nu sitter och tänker på när ni säger att det kanske inte passar riktigt hit. Som sagt, det finns möjlighet att fråga det mesta. Tack om en. En reflektion. Du säger att evigheten, att det är nuet som räknas eller som har blivit viktigare än evigheten. Och då tänker jag tänker på att man sjunger inte hemlandssånger hem så mycket nu som man gjorde förr, eller om det var frikyrkorna som stod för den delen. Men de svarta, de färgade i Afrika under slaveriet hade ju himlen och såg fram emot. Där har vi ju gospel egentligen. Det är bara en reflektion. Mm. Ja, jätteintressant. Visst. Och nej, vi kanske inte sjunger hemlandssånger så mycket. Och vi väljer kanske inte ofta de här de där psalmerna som är så väldigt tydliga om det himmelska hemlandet. Jag vet inte hur det är i dessa trakter, men vilka är det som sjunger Pärleporten? Vad sjungs det? Ibland här. Ja, men samtidigt så älskar vi gospel. Det är många som gör det, eller hur? Och man kan gunga med i det här när det handlar om väldigt, väldigt mänskliga och påtagliga bilder om himmelriket och vägen till himmelriket. Och kanske är det ju så att när någonting i vårt eget arv har blivit oss främmande, och vi känner att nej, det här går inte längre, så känner vi ändå någonstans en längtan efter det. Vi har ändå förlorat en del av vårt arv. Det kan bli något sån här lite fantomverk. Och då går det bra att ta till sig det när det liksom kommer från ett annat håll. Som är lite främmande. Det går liksom lättare. Och ibland är det lättare att sjunga någonting på engelska. Som vi aldrig skulle våga sjunga på svenska riktigt. Men det är väl bra om det tjänar till att förmedla till oss trons kraft, trons vida perspektiv, trons utmaning och trons tröst. Så det är ju bra. Och det är ju något av det fantastiska med att kyrkan är en världsvid gemenskap. Och där finns sånt som får oss att rysa, för det är så främmande. Men det finns också sånt som säger, varför har vi inte det? Man kan ju fyllas av helig avund också. Och det är inte alls dumt. Innan vi kommer till en sista fråga så skjuter jag in ett citat. Vetenskap utan religion är lam. Religion utan vetenskap är blind. Det är inte ett citat av Antje Jackelén, men väl av Albert Einstein. Och utifrån det så känns det som att ni är inne på samma spår. Religion, tro och vetande vetenskap behöver stå i den här dialogen. Vetenskap utan religion blir lam. Ja, men det finns inte den här drivkraften för att kanske söka det meningsfulla samband. Det vilar på en tro på
på något sätt. Att det finns något svar att söka. Medan religion som inte tar in vår tids, varje tids vetande, riskerar att bli blind, fanatisk. Jag lyfter in det här också med tillämpning nu på klimattoppmötet i Paris. Det tycks ju som att vetenskapen är ganska dystopisk när klimatrapporterna kommer. Så finns det de som menar att tron att ja, men Gud håller ändå allt i sin hand är utopisk. Där någonstans i spänningen mellan dessa kategoriseringar så är vi med vår uppgift. Du, ärkebiskopen, har ju tillsammans med övriga biskopar gett ut klimatbrevet också, som väl utgår från den här brottningen att faktiskt ta in vår tids vetande men samtidigt stå för en tro. Vill du ta över där? Ja, jo, men det är också ett bra exempel på där man ser att det spelar faktiskt ganska stor roll hur man ser på relationen mellan tid och evighet när det gäller klimat. Det har också inom, inte i svensk kristenhet i någon utsträckning som är bekant för mig i alla fall, men väl i den amerikanska kristenheten så har det funnits sådana som har sagt, vadå klimat? Vadå bryr oss om miljön? Den här världen ska ju ändå förgås. Och ju förr desto bättre, för då kommer Jesus att hämta oss hem till sig. Så vi behöver inte bry oss om det. Och det är klart, läser man bara vissa verser i Bibeln så kan man ju hitta skäl för sånt. Men vad har man då för syn på tid och evighet? Jo, då har man bara den här synen att strunta i tiden och det är evigheten som gäller. Medan den största mittfåran, kan man säga, i kristenheten har ju tydligt sagt, men Gud, så älskade Gud världen att han sände sin son. Gud månar om den här skapelsen. Gud har offrat för den här skapelsens liv. Och Gud har skapat oss till sin avbild för att vi skulle, med andra skapelseberättelsens ord, för att vi skulle vara trädgårdsmästare i skapelsen. Ta hand om den. Vi måste ta det här uppdraget och göra det så bra som möjligt. Och vi kan ju inte bara tänka på vår generation. Vi måste tänka på fler generationer. Och vi kan inte bara tänka på oss som människor, utan vi måste tänka på hela skapelsen. Så igen, det spelar roll hur man tänker kring tid och evighet för vilka ställningstaganden man gör inom klimatfrågan. Och nog är det alldeles rätt att också där vetenskapen spelar roll. Det är klart vi måste ha den bäst möjliga naturvetenskapliga kunskapen. Men vi måste också där få kunna komma in med hur ser vi egentligen på natur och skapelse? Hur ser vi egentligen på människans roll i skapelsen? Och vad är det egentligen som ger oss hopp? Och vad gör vi med oron och rädslan? Och vilka saker säger vi ja till och vilka saker säger vi nej till? Och vad är det som i slutändan gör oss som lyckligast som människor? Vad kan vi välja bort? Och rättvisan. För en kristen kyrka kan klimatfrågan ju aldrig vara frigjord från frågan om global rättvisa. Så hoppas jag att ni har skrivit på den här listan som jag ska ta med mig till Uppsala ikväll och lämna vidare så att den kommer dit den ska. Så att det, och även klimatforskare börjar inse det. Det är säkert många av er som har också, i den mån ni lyssnar på sommarprat, så hörde ni kanske Johan Rökströms sommarprat i sommar, som var ju det mest nedladdade, har jag lärt mig. Klimatforskare, vetenskapsman. Och han fick också biskoparnas klimatbrev för länge sedan. Men nu är vi ju ändå i Sverige och man som naturvetare ska det mycket till innan man lovordar de egna biskoparna. Men när påven kom med sitt klimatbrev,
då sa ju Johan Rockström i sitt radioprogram, måste han ju klämma dit, så ateist jag är, men jag älskar påve Franciscus därför att han kom med det här klimatbrevet. Och det tycker jag vi kan bjuda på. Det kan vi bjuda på. Huvudsaken budskapet går fram. Men där finns ju i påvens klimat en cyklika. Finns det, den är lite tjockare än biskoparnas brev om klimatet. Men innehållsmässigt är det ganska stora likheter. Sen påstår jag inte att påven har skrivit av från oss. Det är inte det jag påstår. Men det finns en viss samstämmighet där i alla fall. Ekumenisk generositet här. Ja. En sista fråga. Var den som jag ställde för en stund sedan. Än en gång, tack så väldigt mycket. Och innan applåden kommer så duger det ju inte med prästost till en ärkebiskop. Men i detta dubbla paket så finns det ädlaste vi har här uppe, Västerbottens ost. Oh. Och naturligtvis i dubbel förpackning står för tron och vetande i dialog. Tack så väldigt mycket. Så vackert. Tack. Tack. Tack så väldigt mycket. Och tack för uppmärksamt och tålmodigt lyssnande på sånt som inte är alldeles enkelt. Men om det liksom har inspirerat lite grann och gett också lite tillförsikt i tron, så är jag mycket glad och nöjd. Så jag vill önska er en välsignad fortsättning på det här kyrkåret som är snart slut. Och sen allt gott och all välsignelse inför det nya kyrkoåret. Tack att jag fick gästa er.